Den har varma bryn. Herregud. Vad tycker ni? Kolla pigmenteringen. Nej. Nej. Åh, den är så... Åh, du kuppar... Jag orkar inte mer. Vill inte vara kvar. Hej allesammans och välkomna till ett nytt video. Idag så ska vi testa smink ifrån Normal. Jag var på Normal häromdagen och jag såg så mycket nyheter och tänkte att nu kör vi. Jag har köpt allt möjligt ifrån Normal. Vi har en puderpuff, vi har fransar, vi har något roligt verktyg, det är oklart. Vi har vad jag tror är Lenage Dupe. Jag har tog också en ansiktsmask because I'm gonna need it. Jag har SPF, jag har, nej men alltså jag har så mycket här i, alltså jag har så mycket grejer, så mycket smink, så mycket roligt. Och jag har testat massor ifrån Normal smink alltså. Och det är verkligen högt och lågt. Det finns väldigt mycket billigt smink på Normal och jag tycker att det är väldigt kul att det finns på så många ställen. Men nu i alla fall så ska vi hoppa in i den här testa sminkvideon ifrån Normal. Och när jag säger mycket så menar jag mycket. Alltså jag gick loco loco. Som vanligt, ni känner mig. Så, vi ska alltså se om det finns någonting roligt ifrån Normal att bjuda på. Om du inte prenumererar ännu på min kanal, gör det för tusan. Jag lägger ut skönhetscontent 3 dagar i veckan, året runt. Och ni vill helt enkelt inte missa min lilla kanal om ni gillar smink eller skönhet eller hudvård eller hårvård eller vad ni nu än vill. Nu hoppar vi in. Och jag tänker att jag direkt hoppar in i den här. Det här är från märket Ivy Aya. Man säger säkert inte så, but I don't know. Det här är deras face sheet mask med peptider och hyaluronic acid. Och som ni hör så är jag lite, inte sjuk, men jag vet inte om det är en ny typ av allergi eller om det är en liten förkylning som är här. Jag vet inte var jag ska ha fått den förkylningen ifrån. Men oavsett så är jag då väldigt torr i huden. Jag har gjort min hudvård, jag har dock inget solskydd på mig, men det är också några timmar sedan. Så jag slappar på den här face sheet masken innan jag sätter på solskyddet sen. Alltså jag älskar ju sheet mask, men jag är typ lite för lat för sheet masks på en daglig, alltså jag, förut använde jag det sjukt ofta, nu gör jag inte det så jätteofta längre. Okej. Oh, den är väldigt väldigt kall och väldigt väldigt blöt. Den är ganska liten. Eller så har jag väldigt stort ansikte, jag vet inte. Utöver det så kan man ju då ta allt överblivet serum som är i förpackningen, vilket brukar vara en hel del. Och vill jag inte ha mer på ansiktet så här, då brukar jag, du vet, på armar, på händer. Alltså you name it, allt behöver återfuktas. Jag låter den här sitta på i 10 minuter, nej 15-20 minuter kanske. Men alltså jag går och svarar på lite mail. Och sen så kör vi den här videon. Okej, den här är så blöt den här masken, jag har haft den på mig i lite mer än 10 minuter, men jag är redan klar med allt mejlande och hit och dit. Så jag jobbar in det över, vad heter det? Det överdrivna tänkte jag säga, det överblivna? Det som inte har sjunkit in i alla fall, serumet. Jag masserar liksom in det lite grann så att vi kan rulla vidare, men otroligt mycket, vad heter det? Otroligt mycket serum i den här. Och det är alltid härligt. En del såna här masker är så torra så man bara, det gör ingenting. Jag lägger bara kunna skippa den här helt. Så nu låter jag då den sjunka in. Eller jag liksom masserar in den försiktigt bara i 2-3 minuter till innan jag lägger nästa kräm. Och det är egentligen för att vi inte vill att det ska börja pilla, ni vet. Så att det blir typ såna här små. Okej, hörni, då kör vi. Alltså de här läppprodukterna köpte jag förra gången när jag gjorde en normal video och har inte testat den. Jag kommer inte ihåg om jag gjorde en haul eller om jag gjorde på TikTok och inte, men de här inte jag testat. Det är deras Perfect Hue Lip och Cheek Oil. Jag tror att de här är lite PO changing. De som är väldigt spännande att testa i slutet av videon. Sen hade jag ingen, det fanns inte en enda foundation och concealer på hela Normal som inte jag hade testat. Alltså jag tittade igenom allt. Så jag tog bara fram 2 stycken saker som finns på Normal som jag verkligen tycker om, som jag tänker vi kan använda. Och det är True Match Nude Plumping Tinted Serum. Jag har ungefär en 2-3 och 0,5 plus till 2, så de 2 ljusaste. Och L'Oreal's More Than Concealer. Så de kommer jag också använda då på... Ja... Ansiktet. Snälla, ibland får jag såna brain freeze så jag skojar inte. Det här ska då vara, vad jag har förstått det som, en dupe på Lenage Glossy Lip Balm. Och det här är alltså Gloss Away i Blueberry valde jag. Det fanns flera stycken färger och jag har testat dem där från Lenage. Jag har dem här någonstans till och med och tycker väldigt mycket om, så det ska bli spännande att se vad jag tycker om det här. Jag kan, det är många, smakar blåbär och luktar blåbär. Det är många som i alla fall har visat och tycker om den här på typ Instagram och TikTok och så. Så jag börjar med att lägga den här och många använder den här typ som ett
som ett gloss över typ en läppen och så. Väldigt lätt läppbalsam, men känns väldigt skönt. Så den får sitta på. Återkramar om en liten stund. Mycket blåbär, jag gillar det. Sen har jag då lite bryn. Ska vi börja med brynen? Nej, men vet du vad? Vi börjar med den här. Jag har bara slängt ut allting här på bordet. Det är ingen ordning och reason och ingenting. Det här är i alla fall från Dr. Papa. Som gör, ni vet, den här ointmenten. Ni vet, som man kan ha på läppar, nagelband. Ni vet, en sån riktig multifunktion. Jag visste inte att de hade annan hudvård. Och jag var tvungen att köpa i alla fall en grej. Och tycker jag om det här så kommer jag kanske testa mer. Men det här är Dr. Papa Your Gorgeous Skin SPF 50 med dagkräm. Eller tvärtom, dagkräm i SPF 50 kanske. Så jag kommer använda den här som dagens solskydd. Och nu är jag ju jättehärlig och plumpad och återfuktad efter den där masken. Alltså det är okej att jag hade rätt mycket lyster innan, men ljuvlig. Och jag kommer ta lika mycket av den här produkten som jag skulle ha av ett vanligt solskydd. Och det är helt enkelt för att jag vill ha skyddet som står på flaskan. Och vill man ha skyddet som står på flaskan, alltså SPF 50 och så vidare, då måste man ta rätt mängd. Då ska vi se, oj det var väldigt... Den luktar ganska mycket solkräm, men den var väldigt tunn i konsistensen. Jag kan dock säga direkt vid första application så att säga att den här kommer lämna lite av ett vitt. Lite av en vit hinna tror jag, till och med på mig som är så hella ljus. Jag kommer inte lägga solskyddet nu precis över läpparna då, obviously, för att jag la på den läppbalsamet. Och inte precis på brynen för att jag ska, det här kommer jag ont i ögonen. Jag känner så här ånger där från solskyddet, bara åh. Men den lämnade faktiskt inte, jag måste säga att jag spoke too soon. Ingen vit hinna alls. Och den känns jättebra. Alltså jättesmidig och skön, inte för tung eller oljig eller fet eller så. Spännande, jag måste få upp hela vägen här i mina små vikisar. Annars bränner jag mig, jag brukar bränna så här som två pigeliner i pigeliner. Men två sån mussepiggöron längst upp. Men jag jobbar in den här lite till. Sen kommer den här då få sjunka in under tiden som jag gör resten utav mitt smink, typ ögonen och brynen och så. Men jag försöker inte lägga så jättemycket på brynen eftersom jag precis ska gå in med en brynprodukt nu. Jag brukar också gilla, speciellt nu när jag har så mycket bena och ändå olja i håret, tänkte jag säga. Jag har ändå gelé i håret så jag ser ändå lite flötig ut i håret. Se till att lägga i benan, för jag bränner mig alltid där. Nu har inte jag så mycket mittbena längre eftersom jag har klippt sidbena igen, men viktigt. Okej, är den inmasserad? Det måste jag säga att den är, och alltså lystret är ju galen. Jättefin, jag kan säga direkt att om du har väldigt känsliga ögon så är nog inte den här för dig. För att ångerna, det gör liksom inte ont, man bara känner, du vet, solskyddsångerna lite grann. Ingen vitt kast, jag tar tillbaka vad jag säger, jag ljög. Inget vitt kast någonstans på mig, dock är jag ju väldigt, väldigt blek. Otrolig lyster. I'm shook it. Vi får se helt enkelt vad jag tycker om den här sen. Det står att den har papaya hyaluronic, hyaluronic acid och vitamin E. Jag tror att det är vitamin E som gör den så smidig och lite oljig, fast utan att kännas fet på huden, om ni förstår. Okej, den slänger vi. Jag återkommer om den här. Den måste testa solskydd lite mer. Men, wow, huden, den känns bra. Makeup Revolution har en laminate brow. Det är också en penna och en gelé. Och jag vet att Maybelline släppte ju en sån här penna. Jag har den nog här någonstans, men jag orkar inte gräva. Som är jättetrevlig, men den är så konstig i färgerna. Det här är laminate brow, alltså den har det på ena sidan. Och så har den då en penna. Nähe, joho, jag bara skojar, penna på ena sidan. Jag köpte den i dark brown. Stora förhoppningar på den här. Nu, den stora grejen med Maybellines är att det är en tuschpenna. Det här är en vanlig brynpenna på andra sidan. Men jag gillar ändå verkligen tanken på att ha gelet och penna i samma produkt. Jag älskar det. Om jag kan ta bort en produkt, I'm that girl liksom. 100%. Så vi ska se, jag kan inte svara på om de rekommenderar, gud nu är jag så flötig av solskyddet här hörni. Men jag kan inte svara på om de gillar att lägga gelén först, eller om de gillar att lägga penna först. Men jag är en vax gelé kind of girl först och penna sen. Av den enkla anledningen att jag har ganska mycket, ganska mörka bryn. Och målar jag först då blir de väldigt, väldigt mörka. Jag vill helt enkelt bara fylla i lite när jag har dem där jag vill ha dem. Älskar i alla fall applikatorn på den här bryngelén. Jätte
inte riktigt lika liten som Maybellines, vilket är bra för att man får gå i 10 miljoner gånger för att få ut produkten nog. Men produkten i sig är väldigt, väldigt bra. Förstår ni vad jag menar? Vi ska se här. Jag låter nu brynen torka och sen fyller vi med penna. Jag kan säga att brynen inte riktigt torkar. Jag vet inte riktigt hur länge jag ska vänta. Jag ska bara ta den här lilla, jag har typ som en sån här, ni vet, som ser ut som en tandborste. Jag ska bara se om det hjälper att jag liksom trycker dem på plats. Det brukar jag göra med de flesta produkterna, så för mig är inte det en big deal, men de är liksom inte riktigt, nah. Ah, fan. Det här är en flopp alltså. Hade höga förhoppningar, men nej. Jag säger flopp, för den här torkar inte riktigt gelén. Det kommer inte heller så mycket på brynen liksom. Mina bryn behöver lite mer produkt än vad den här ger. Brynen blir absolut inte katastrof, men jag tror att om inte jag hade haft mina bryn browliftade, då tror jag inte att den här hade gjort så mycket. Jag låter den här torka lite medan jag fyller den andra då. Det är då en sån här liten snedskuren historia. Och jag behöver inte ha så mycket ifyllt. Det är framförallt här i min lilla, ja, vad fan det heter, vik, dipp, backe, som jag vill ha lite mer volym. Den här, varför är företag så dåliga på att göra brynfärger? Den har varma bryn. Jag har ändå neutrala bryn, de är liksom inte jätte, men den här är liksom orange. Nej, absolut inte. Köp inte den här, hörni. Nu måste jag göra lite på den här för att det ska vara jämnt, men skit i den här jävla pennan, köp något bättre. Det fanns ingen ny ögonskuggsbas, så jag tänker använda den jag alltid använder. Jag har tagit fram en ny och fresh, för att de gamla var så jävla crusty, dusty, fula. Det här är Gloss God's ögonskuggsbas. För er som är nya här så är det ett svenskt märke och de gör universums bästa ögonskuggsbas. Jag fick också hjälpa till att ta fram den en gång i tiden, för 100 år sedan. Jag bara, de bara, men vad är det du verkligen gillar då? Jag bara, det här. Och de bara, okej. Vi gör väl det då. Och jag älskar bara det så mycket. Och efter det har jag aldrig använt något annat typ. Eller, alltså det finns ju andra ögonskuggsprimer som är helt ok, men ingen som är lika bra som den här. Jag har då Moonglade Eyeshadow Palette. Och det här är alltså en, ska vi se om vi kan få bort plasten. Herregud. Det här är alltså en dupe på Anastasias palett. Vill ni se dem bredvid varandra eller? Vänta. Okej, den övre är alltså Anastasia Beverly Hills och den heter Nouveau. Jag vet inte, eller det bara säger inte så, men jag kan inte någon så. Den är inte exakt i samma ordning, men skuggorna är, de ser inte heller identiska ut. Men det är väldigt tydligt att det är där man har tagit the inspiration ifrån. Jag har också ett verktyg till ögonen, vi ska se här. Det här är en beauty ruler av Peach Beauty, som man kan då hålla för att göra typ alla möjliga saker med. Alltså det står här på baksidan, du vet, att man kan, du vet, hålla för läppen och hit och dit och sånt. Men jag tänkte att jag i alla fall skulle testa det och se hur jag, ja, ah, så här kan man göra för att få cupid bowen. That is cute. Och brynet, det måste vara den eller, wow, such a brow. Whatever, jag vill använda den framförallt till det här, du vet, att få riktigt skarp kant. Så det ska vi försöka få ihop. Okej, så jag tänkte att jag skulle börja med moss och sen kommer jag gå in med scenery tror jag, och sen glaze för att sota this bad boy up. Så jag börjar med en Sigma Mini E25, vad heter den då? E27 heter den då. Det är precis som min favoritborste fast den är lite mindre. Jag håller den så här. Och så tuttar vi och bländar lite. Tänk lite som en liner liksom, fast om ni fattar. Och det blev ju inte rakt. Testar igen. Jag får hålla lite hårdare tror jag. Det är inte så bekvämt. Ja, kanske. Jag ska testa på den andra sidan då. Fördelen är väl i och för sig att man kan bestämma vinkeln lite mer. Men det är inte så bekvämt att hålla i den så här. Det är en sak, du vet, när man använder tejp och hit och dit. Du vet att den sitter liksom där. Men det här blir liksom inte så bekvämt, för att jag måste, fingret är ju i vägen här till exempel. Mm, den blev lite bättre. Oj, oj, nu har jag tappat paletten. Den blev lite bättre, men jag tror kanske, oh, du vet, jag har på hela fingrarna allt nu. Jag tror inte riktigt att det här är min grej. Ska bara se. Måste bara dra upp den här lite grann, insåg jag. Ja, alltså, it kind of works. Eller den funkar, absolut. Jag bara tror att en liten,
om man prompt vill ha en guideline så här, då får man nog eller då tror jag att man får bättre. Ja, fan, det funkar rätt bra ändå. Men jag tror i alla fall att man skulle trivas bättre så med en tejpbit eller typ så här. Alltså egentligen så funkar ju vad som helst, typ så den här pappersgrejen, förstår du? Man behöver inte ha verktyget i sig. En klassiker är ju kreditkortet eller alltså ditt kort liksom, eller ditt ID eller whatever. Men det funkar ändå, måste jag säga. Älskar den här ögonskuggan hittills. Och jag bara slappade på lite som den lilla bisten man är. Jag går vidare lite till nästa då som heter Scenery. De är väldigt pigmenterade. Egentligen vill jag typ inte ha så varmt. Men nu gör jag så ändå. Och så bländar jag precis över den här. Jag kommer liksom gå in med den stora fluffiga sen för att verkligen fluffa till allting. Jag vill inte ha för mycket värme. Varme? Jag vill inte ha för mycket varme, hörni. Jag vill inte ha för mycket värme på ögonen. Idag. Så vi får se. Om jag kan få dem att funka. Shit, de här skuggorna är fina, hörni. Alltså W7 gör bra ögonskuggor för prislappen. Det skimmerna brukar vara lite läking. Och det tycker jag är konstigt för att skimmer är mycket lättare och billigare att formulera än bra matta skuggor. Jag tar den stora fluffiga sen då. Fluffar. Ja, not too shabby, hörni. Jag tar sen då Glaze som är den ljusare. Och den är också lite neutralare. De är väldigt, väldigt pudriga de här skuggorna. Men som ni ser så är de ju både pigmenterade och relativt lättbländade. Alltså en dyrare. Oj, nu tog jag den andra skuggan. En dyrare formula. Inte alla dyrare formula vill jag säga. Men en mer. En formula som man har lagt mer pengar på formulan och inte typ marknadsföring och hit och dit och så, kommer att vara bättre såklart, för man har spenderat mer pengar på typ råvarorna och så. Men den här är inte alls, den här är inte alls dum. Och jag måste säga att jag ändå typ gillar den här lite. Det är rätt skarpt, alltså jag får ändå, det ramlar ner lite ögonskugga för att jag gör ju basen först och är därför inte försiktig. Så jag får ta bort det ändå, så det gör ingenting att jag får dra ett litet streck. Men det är jävligt rakt och jävligt klint, så jag tycker typ att jag... Gumman var lite väl negativ. Dock så tycker jag att det här ögat är lite mörkare än det andra. Så jag ska bara ta lite grann av den första skuggan och första penseln som jag använde. Och bara göra den här lite mörkare så att de blir jämna bara. Jag ska lämna huset idag för en gångs skull så. Viktigt med solskydd, viktigt med allt. Viktigt med solskydd, viktigt att sminket faktiskt ser bra ut. Alltså tro mig, det här är en chansning hela den här looken oavsett, så det kanske blir åt helvete ändå, så jag måste sminka om mig när jag lämnar huset, men let's hope not. Vad ska vi ha för skimmer då? Jag har en platt pensel här från Sigma också. Jag tror att jag tar Wine först. Och lägger liksom lite här. Jag vet inte hur jag ska förklara. Inte på ett så stort område. För jag tyckte det blev jävligt, shit, den här var riktigt fin. Sjukaste dupen på länge om jag ska vara ärlig. Den här ögonskuggspaletten är, nu tar jag bara den stora fluffiga och fluffar ut den här. Den här ögonskuggspaletten är riktigt vass. Om ni vill ha Anastasia paletten då kanske ni ska titta på den här stället. Jag vänder på penseln lite och så tar jag en ljusare. Jag tror att jag tar den här som heter Beauty. Och sen lägger jag den längst in. Kolla pigmenteringen. Helt otroligt. Okej, jättefin. Åh, inte för att vara sån, men what? Det här är nog den bästa ögonskuggspaletten som jag någonsin har testat ifrån W7. Och jag har testat många paletter ifrån W7 genom åren, alltså. Jag har säkert 50 videor på min kanal där jag testar W7 smink. Och nästan alla av dem har ju en ny ögonskuggspalett i sig. Och jag måste säga att den här är så himla fin. Vad tycker ni om den här looken? Alltså jag... Den är så himla fin. Jag har ingenting att klaga på. Jag vill veta vad ni tycker. I'm so excited. Alltså verkligen. Och ärligt talat, jag tror att jag ska testa den här lite mer. Men det här var typ inte ens dumt. Det här funkar ändå ganska bra. Jag tror att det kanske är en liten lärningskurva också. Ibland så tänker jag att bara för att mitt sätt så här, att jag redan har övat in ett sätt och saker funkar på ett visst sätt, då blir jag typ så här. Jag behöver inte tycka om nya saker. Men jag tror verkligen, alltså det här kan, ja. För någon också som inte vill öva på
andra saker så lätt. Jag tror att den här är också jävligt lätt att använda. För det var den och ögonsminket gick väldigt, väldigt fort att göra. Snyggt, jag har ett par fransar framför mig. Jag ska ta bort det här som har ramlat upp under. Jag ska bara visa, de här heter från Sosu, som är ett brittiskt märke tror jag. Det här är deras Seven Deadly Sins. Och det här är Envy fransen. Och eftersom jag visste att jag skulle, alltså när jag köpte den här, så visste jag att jag skulle ha någonting lite mer utvingat. Så vill jag då också ha ett par som är lite mer utvingade i kanten. Och det här är då en så kallad halvfrans. Nu slängde jag iväg en pincett. Vi tar en till. Det här är en så kallad halvfrans. Alltså den ska inte täcka hela fransen utan ungefär halvvägs. Och jag älskar halvfransar. Jag tyckte typ att de här såg lite fina ut. I'm so excited. Envy alltså. De har dock ett väldigt väldigt tjockt band. Och det gör att de här är allra allra snyggast med eyeliner. För att man inte ska se. Nu ska vi se om jag kan få ut dem ur den här. De var väldigt fastlimmade på den här kartongen. Så här ser den alltså ut då. Jag håller för lite så ni får en annan fokus. Ser ni hur den ser ut? Jättefin. Men den har ett väldigt mörkt och starkt band. Men jag tror om jag lägger den så här lite bara. Ooh, kolla effekten. Jag tror att det kommer vara lugnt eftersom jag har ganska mörk ögonskugga längst ut. Men när det är ett väldigt hårt band så här. Eller förlåt. När det är ett väldigt så här mörkt band eller så. Då kan det vara så att man behöver använda eyeliner för att det ska se riktigt riktigt bra ut. Men jag poppar på de här, ni har sett mig poppa på fransar 10 000 gånger. Jag försöker att visa det du vet lite då och då. Men det tar lite tid och jag kan ändå inte prata typ när jag gör det. Så jag poppar på dem. Och sen så pratar vi om jag tyckte om dem eller inte. Okej, de här fransarna var så enkla att sätta på. De är enormt fina. Alltså de är jättefina. Alltså jag vet inte vem jag slängde själva kartongen till dem. Men jag hade de här. Jag måste köpa fler av de här. De var så lätta att ta på. De var mjuka och lättgörliga. Så. De hade varit 10 miljoner procent bättre. Om jag bara hade haft en svart eyeliner till den här looken. Men jag har ingen från normal. Och vi stör inte det här testet mer än vad vi behöver göra. Men alltså de är så fina. Och de är också jättebekväma. De syns inte. Eller vet du, de känns inte överhuvudtaget. Oh, det här var jättebra. Jag kan säga det, ögonen idag 2 for 2. Alltså wow. Wow, jag har ingenting annat än att säga än wow. Nu fortsätter vi med basen då. Jag har ju då lite blandade basgrejer. Men jag har ju då en primer någonstans. Hallå primer, här har jag den. Det här är alltså Snow Flawless Miracle Moisture Priming Putty. Och det här ska alltså vara, om jag har förstått det rätt, en Tatcha dupe. Alltså ni vet, vet ni vad märket Tatcha är? Det är ett japanskt märke, här har jag en liten spattel. Det är ett japanskt märke som är kända då för sin putty primer. Och den är trevlig, den är inte så här nermattande och så som de allra flesta såna här är. Men det ska bli spännande. Det här var också, det här var en av de grejerna som fick mig att gå till normal. Jag såg att någon hade använt den här på TikTok och älskat den. Nu kommer jag tyvärr inte ihåg vem det var. Om jag kommer ihåg vem det var så länkar jag här nedanför under videon. Men den är definitivt en moisturizing. Alltså de flesta sådana här typ lite mer silikonbaserade putty primers är ganska torra to the touch. Det är inte den här. Är snarare faktiskt ganska så här klibbig och återfuktande skulle jag säga. Jag lägger den främst i T-zonen. Solskyddet har absolut sjunkit in nu förresten. Superfin på den här huden. Det här måste vara en av de bästa. Nu kanske jag jinxar det här. Fan, jag jinxar alltid hörni. Det här är nog en av de bästa testerna ut smink från normal på länge. Jag vill typ sluta här så att ingenting förstör. Jag är glad typ eftersom jag ska lämna huset efter det här. Att jag har en foundation någonstans som jag redan att de vet att jag älskar. Annars hade jag varit så rädd att det här inte skulle bli bra. Men otroligt återfuktande. Jag vet inte om jag tycker att det blev så blurrad. Men jag har också inte jättestora porer, de är inte jättesynliga. Så alltså den här ögonlucken. Åh, jag känner mig fin idag. Jag snurrar rätt varv, så glad blir jag över det. Men jag vet inte vad jag skulle säga. Whatever. Jag tror jag gillar den här också faktiskt. Lite svårt att avgöra, det kommer bli spännande med foundationen uppe på. Nu ska vi se då, bara så att inte jag glömmer något. Nej, nu är det foundationsteget. Och jag tror att jag kommer blanda den ljusaste och näst ljusaste ifrån L'Oreal. För att jag för mig att den här ljusaste är lite för ljus. Jag älskar allting med den här förutom förpackningen. Den är rätt messy alltså.
inte bara rätt om jag ska vara ärlig. Jag brukar inte använda applikator så här på mitt ansikte, men den är snart slut den här färgen. Så om jag ska få ut tillräckligt så duckar jag vidare. Annars är det inte så bra att göra så där, för att då kommer bakterier ner i flaskan. Men när den nästan är slut så. Jag ska se om jag tycker att den här är... Jag ska bara torka av fingrarna. Om jag tycker att den här är för ljus så tar jag lite, blandar in lite av den mörkare. Men jag börjar, nej men det blir nog ganska bra tror jag. Kanske den här, jag hade lite sol, alltså nej, solbränna. Jag är ju inte i solen så, men vi var ju på Bali i februari. Så hela vintern här så har jag inte varit min vinterfärg liksom. Men nu är jag typ det, för jag har inte varit ute i solen så himla mycket. Men det kommer väl ändra snart, men den här färgen är så fin och hela den här basen är så fin. Jag vet inte vad jag ska säga mer förutom att den är jättefin. Kul att den finns på normal. Såg ni videon som jag har här på min YouTube-kanal när jag testar Dyson Airwrap-dupen ifrån normal? Den videon borde ni titta på. Jag länkar den här uppe i den här lilla grejen eller under videon så ni kan titta på den. Men den borde ni definitivt gå och titta på. Kolla vad fin min hud är. Jajamän! Och vi tar lite concealer, och det här är en väldigt fulltäckande concealer. Den är väldigt trevlig. Jag lägger lite här för jag ska fota sen, så då vill jag kanske inte ha lika mycket rodnad som jag brukar ha. Det syns så mycket på, det ser ut som att mitt smink ibland är lite fläckigt, alltså flammigt liksom. Men sminket är perfekt, det är bara det att jag har rodnaden pikar igenom. Så jag lägger lite extra. Jag blandar ut det där. Sen fortsätter vi. Jag ska fortsätta med puderprodukter, men jag har två stycken krämprodukter först. Och jag tror vi börjar med rouget. Det här är Sunkist, deras Cheek to Lip Tint. Och jag valde den i färgen Bloom. Jag testade några såna här flytande produkter ifrån Sunkist tidigare, typ bronzer och så. Så himla fin. Så jag hoppas på den här också. Och jag tog en... Oj, vilken skrukig färg. Allt det där ska vi inte använda kan jag säga. Jag kommer använda så här mycket tror jag på båda. Oj, vilken fin färg. Okej, jag lägger så här tror jag. Det var inte vad i hela friden. Och sen tar jag svampen. Jag bara får ut så att den inte stainar. Oj, vad pigmenterad. Åh, herregud. Jag vet inte varför jag inte förväntade mig det. Men gud, kolla vad fin. Men de krämbronserna och highlighterna jag har testat ifrån Sunkist innan har inte varit så... Men alltså, kolla vad lite produkt jag använde. Jag vill ha jättelite här på näsan. Och lite mer på den här sidan. För att jag hade lite mer på den andra sidan. Nej men sluta. Den här är jättefin! Okej. Det här är... Snälla! Be till Gud en sväng! Snälla, låt mitt smink fortsätta att vara så här fint resten av videon. Jag tar min sunkiga lilla wipe som jag använde här förut så att inte jag ska få rouge på exakt allt i hela världen. Och kolla vilken tint man får. Okej, den här kommer sitta så bra. Får gå och tvätta händerna sen, men... Okej, kolla vad fint. Jag kommer inte behöva någon mer rouge, men jag har mer rouge. Så vi ska lägga på lager, på lager, på lager. På lager. Highlighter som jag har då. Asså, jag är så glad nu. Det är Mary Lou Luminizer. Det här är alltså Mary Lou Luminizer, ni vet. Den klassiska highlighten. Alla som har gillat smink sen typ så 2014 har någon gång ägt en Mary Lou Luminizer. Och det här är då den flytande varianten utav den. Och jag har aldrig sett att de har en flytande. Det är typ ingen som använder The Balm längre, om jag ska vara ärlig. Men den ser ju fin ut. Och Mary Lou Luminizer, oj det var mer lim här och klister och larm och... Gud vet vad, det här hatar jag med att... köpa saker i butik. Allt är så jävla klistrat och skit. För att folk inte kan uppföra sig. Okej. Oj. Jag skulle inte ha målat på den så. Shit. Vänta. Jag måste lägga lite mer bara och jobba snabbare. Kanske den lyfter den där lite. Okej. Måla inte på så och vänta en sekund. Utan lägg på svampen eller på fingret. Nej. Jag lägger lite mer. Jag gillar ju highlighter, men jag tror att det är kanske en highlighter också i den här lilla paletten som jag har. Oj, nu slängde jag iväg puffen. Synd. Hej då puffen. Okej, ändå fin. Absolut fin. Och det bländade ut sig fint när jag la lite till så att inte, ni vet, la sig i klump. Men jag hade tagit upp lite på handen och sånt och jobbat ut på en gång eller rakt på svampen eller så. Fin! Absolut fin. Ångrar inte att jag köpte. Jag ska testa den här typ i en, du vet, typ mer
när jag har kanske typ med så en superhalighetad bas, förstår ni? Så det ser jävligt fräsch ut, måste jag säga. Jag fortsätter ändå stabilt framåt. Jag har en puderpuff. Den här har jag aldrig sett innan. Det här är liksom typ som så från sitt eget märke. Och den här är ju onekligen en dupe på världens bästa. Alltså LH Cosmetics, den här triangelgrejen. Jag vill också säga det, för det är så många som säger det. LH Cosmetics var först med den här triangel puffen. Nu har typ alla en sån, förståeligt. Men LH Cosmetics, de var fan först. Alltså i alla fall, alltså liksom typ så här mainstream, störst liksom. Okej, spännande, den känns bra. En puff är en puff liksom. Jag tror i den här så finns det highlighter, blush och bronzer. Och jag känner mig onekligen lite platt. För att jag inte har någon bronzer. Det här är också från W7 eller Pretty Peony Face Palette. Men först ska vi nog sätta ansiktet lite. Och apropå pionjärer och att starta trender och vara först. Shit alltså, Huda Beauty har fått varenda märke i hela världen och bara: vi behöver ett rosa puder! Det här är Revolutions Cherry Bake Loose Baking Powder. Och det ska ju alltså onekligen då vara en dupp på Huda Beautys Cherry Blossom Powder. Det är också så här, snälla kan folk sluta öppna förpackningar i butikerna så att de slipper, ni vet så, alltså det här tredje tejprullen liksom på den här produkten. Man bara, gumman kommer inte in i den här innan hon fyller 40 liksom. Åh, jag ska hinna fylla 40 innan jag öppnar den här jävla lodan. Åh nej! Åh, kolla vad liten och söt! Nej, jag orkar inte. Jag orkar inte. Åh, den är så... Åh, åh gud, jag måste spara. Okej, jag är ju besatt av stora saker i miniatyr. Okej, jag orkar inte. Jag orkar inte mer. Det vill inte vara kvar. Jag vill bara säga att i den här så är hålen ett hjärta också. Jag orkar inte. Okej, jag häller ut i... Det är väldigt, väldigt rosa. En av de mest rosa pudrarna jag har sett faktiskt. Vi tar den här lilla puderpuffen då. Och så laddar vi den. Vet ni hur man laddar en puderpuff? Klart ni vet, ni har väl tittat innan. Lägg in massa puder så här. Sen liksom trycker ni in pudret lite, vik in den och tryck in den. Så när man sen slår på den så här så flyger ut lite puder, jag kan inte förklara. Jag bländar upp under ögat. Den är väldigt spetsig. Åh, den är väldigt rosa. Alltså väldigt, väldigt rosa. Kolla skillnaden på mina underögon. Den här hade jag kunnat använda på min bleka äs hud. Så skulle jag kunnat använda den här som ett rouge. Jag är ju inne med rosa underögon. Okej, det här ser inte klokt ut. Jag testade en bättre från W7. Okej, nej. I'm sorry, jag får fucking mycket pluspoäng för den här lilla söta puffen. Men absolut inte, den här är alldeles för rosa för mig. Will not be using it. Ever ever. Jag går in med den här istället då. Stor fluffig pensel. Och så börjar vi med bronsen. Och jag lägger på hela penseln. Slår av lite, jag vet inte hur pigmenterad den här är. Okej, inte jätte. Då behöver jag inte vara riktigt lika försiktig. Stor och fluffig, that's what I like. Väldigt rödtonad bronzer. Jag behöver någonting som är lite neutralare i undertonen. Annars ser jag ut så. Det ser ut som att jag lägger blush, ser ni? Det är samma ton här nu som här där jag inte lagt någon bronzer. För att den här är så röd på mig. Det är inte att den är... Jag vill också säga att den här luktar blommor. Alltså den är fin. Formulamässigt så är den fin. Det är inte problemet här. Alltså den lägger sig fint och... Inte fläckigt och så, men den ser inte perfekt ut av den enkla anledningen att undertonen är lite off för mig. Jag ser liksom som lite så solbränd ut, eller jag ser väldigt solbränd ut. I och för sig så är väl det en look som många gillar, men it's not my vibe. Jag blandar ihop blushen i alla fall, de är också jävligt pigmenterade. Så jag tar bara lite eftersom jag redan också har lite blush innan. Den här är inte dålig, vill jag säga. Den här är inte alls dålig, men jag är bara så fruktansvärd solbränd nu. Alltså snälla, om jag skulle gå ut så här nu utan att fixa till det här, då skulle folk vara så bara... Ja, men gumman, har du somnat i solen? Ja. Ja, ja. Jag håller på att testa ut en ny mascara. Det här är Swedes Cloud Mascara. Och jag har använt den ett tag, men den är så bra. Ni vet ju att jag älskar Iduns 38-gradiga mascara. Men... De här finns ju då inte på normal. Jag bara hade ingen mascara.
Men ni vill också ha rekommendation på favoritmaskara som inte är en sån tubing mascara. Så jag håller på att testa lite olika, och den här är väldigt väldigt fin. Okej. Basen är fin. Innan jag går ut sen så kommer jag behöva neutralisera den här bronsen lite med den inte lika röd tonad. Men jag vill också testa highlighten såklart. Så jag tar en sån här lite ett större fluffigare pensel. Så att jag inte får, jag tror att den här är lite mörk. Oj. Okej, jag gillade den här mer än Luminizer tror jag. Wow, I'm super glowy. Sen går vi över alltid med en svamp så att vi trycker ihop det. Så det ser bra ut. Shit alltså, den här normalvideon levererar. I'm so excited. Nu ska vi mista, jävla vad vi ska mista. Jag har en The Matte Fixer Setting Spray ifrån W7. Och jag gillar en matte setting spray på sommaren för jag är så fruktansvärt svettig. Med det sagt så får den ju inte vara uttorkande. Du får absolut inte under några omständigheter vara, ni vet, en sån här med vita fläckar som man förstör sminket. Alltså då kommer jag att gråta om den här förstör sminket. Så jag ska spraya på min arm först. Jag har fläkten igång ditåt så jag sprutar hitåt. Väldigt, det luktar typ gott. Det är väldigt mycket alkohol i den här. Den dunsta liksom. Men många, det är bara setting sprayer. Alltså många setting sprayer har det för att det ska få sminket att hålla. Oj, mascaran hade inte torkat den, jävla idiot. Men jag pittar bort den sen. Nu torkar jag, i ögonen var det där inte skön. Mycket alkohol, men det kan ju också få sminket att hålla jävligt bra. Så we'll see. Det känns lite som att spraya hårspray i ansiktet om jag ska vara helt ärlig. Men, ibland vill man bara att det ska funka. Jag torkar helt innan vi testar de där läppoljorna. Ah, förutom att jag ser lite solbränd ut som sagt så tycker jag att det är så himla fint. Jag har ju då de här, jag köpte alla fyra för ett tag sedan. Det är W7's Perfect Hue och det är Lemon Scented, Kiwi Scented, Grape Scented och Blueberry. Jag tror att jag ska ta den gröna. Och jag tror då att det här är typ så, alltså de är color changing. Så här ser mina läppar ut innan. Ja, de är definitivt color changing. Kolla underläppen nu. I rosighet. Superbekväm och kolla. Okej, jag låter den här sitta i typ 2 minuter. För det ska gå ganska fort och se om den blir mer rosa. Den är jättefin. Jätteskönt, luktar inte så mycket. Det stod att den skulle vara kiwi center. Lite kanske, lite fruktigt typ, men inte mer än så. Jättefin rosa. Jag låter den sitta i min skull. Och så här ser det alltså ut när allting är färdigt. Alltså det här är typ en av de bästa. Testa smink från normal, jag har också varit med om. Jag känner mig skitsnygg, allt är jättebra. Det är brynen och det är att bronsen har lite fel ton. Utöver det så tycker jag att allt är bra. Jo, okej. Under ögat puder, och det är också preferens, är väldigt väldigt rosa. Utöver det, I fucking love everything. Den här PH22, läppen är superfin, väldigt rosa. Och jag gillar allt annat. Setting sprayen är som sagt väldigt väldigt stark. Alltså mycket alkohol i den, så jag hade kanske inte använt den varje dag. Det kommer torka ut i den hud. Annars, svinfint. Jag vill höra era tankar nere i mitt kommentarsfält. Vill ni att jag testar mer normalsmink så säg till, så gör jag det såklart. I will do whatever you want to see. Och glöm inte bort att prenumerera för att jag lägger upp sminkvideor varje vecka året runt. Som handlar om smink, skönhet, hudvård, hårvård och så vidare. Och jag vill inte att ni ska missa det. Tack för ditt ära.